God morgon allihopa! God morgon! God morgon! För er som inte känner mig så är jag Nils mamma och Marie heter jag. Om någon minut här så ska vi åka. Nu är det lite ordningsregler här på bussen. Det börjar på H. Häst! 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 Ja, han är bra. Ja, det går jättebra för dig. Kom on! Du är nästan med din applåd, en halv. Alla applåder! Alla applåder för Jonas! Det är den här halvan. Ska jag säga? Vad sitter på nacken? Alla mål! Lite grann som Fångarna på fortet. Ja, de flesta brukar inte tänka att det är lite grann. Men nu vet jag, har ni sett Fångarna på fortet? Nej. Det var ju ett tag sedan det. Här är det ju så att man är ett lag. Och det här laget ska ni ju hålla ihop här under dagen. För laget kommer vara jätteviktigt. Det går ju ut på att man samarbetar bra det här. Men här går man in tillsammans. Man håller ihop laget och man lämnar utmaningarna tillsammans. Ni kommer att ha tillgång till 16 stycken olika äventyr. Och ett äventyr består av upp till 4 rum. 2, 3 eller 4 rum. Hur går det för dig då? Ja, det går rätt bra. Alla nej går ut. Ja, det är skitsvårt. Eller,
om man inte är bra på klättra så ska man inte göra den här. Först får man klättra av dig och sen är det bara lampa stannar. Alla måste ha. Det finns inget grepp där under. Vi vet, det är skitkul. Var ni lite hungriga? Oj, man vet inte vem som är vem riktigt. Sara glömde sina skor så hon fick min in. Hålla inte kiskare. Men hallå, vi kollar på frågan. Nej! Åh! Oh. Okej. Okay. Alltså. Åh, oh, den springer inte upp mot 300 km i timmen. En geopard är 110 km i timmen. Det är pilgrimsfalken som åker ner mot vattnet för att Var det gott? Oh, men det där var lite väl. Den börjar brinna, det är ju så det var. Det är så, tjena. Filip och Lisa.
Hörrni killar och tjejer, vet ni vad vi ska göra idag? Åk till museum, det är sol och värld. Hallå, han filmar ju. Går vi igen? Va? Vad ska vi? Vi kan gå på fängelsemuseet, men inte järnvägsmuseet. Måste vi gå på museet när det är sol och vatten? Vad gör man där? Oj, vad har du gjort? Martin bytte till mig. Filma inte henne då. God morgon killar. God morgon. Sover gott? Ja, lite. Lite. Davidar, sover gott? Nej. Va? Man brukar sova till 11 hemma. Så får vi se vad det är för. Jajamensan. Så får vi se. Oj. Nej, men fy vad pinsamt. Åh gud vad pinsamt. Vad står det? Ja, vad står det? Du går ut på en svagis och drunknar år 1740. Det ses som självmord och du begravs skamligen utanför kyrkogården. Så får vi se. Du har förfalskat pengar! Där kommer Matt att bli avundsjuk. Du har stulit för jättemassa pengar. Du är ju inte man. För hade du varit det, då hade du blivit hängd och nedgrävd på gallbacken. Men nu är det så att du är tjej. Så du blir levande begravd. Det är mycket bättre. Kvick i jord, sa man. Kan ni fatta? Åh herregud! Herregud, vad har du gjort? Du har mördat kungen. Och vet ni vad? 1792, då hände det faktiskt i verkligheten i Sverige. För då var det en kung som hette Gustav den tredje som blev mördad av en man som hette Ankarström. Det har ni hört talas om, va? Ja, då börjar man med att sätta upp en skylt med Ankarströms namn på landets alla skampålar. Och där band man fast dem. Ni får känna på den här sen, ja. Och se vad tung den är. Ja, visst. Ja, man spöslet honom på ryggen, alltså. Man slog med spön 3 dagar i rad i skampålen. Och sen, när det var dags för avrättning, så innan man högg av hans huvud så högg man av hans högra hand. Sen trädde man upp huvudet på en påle och så spikar man fast handen under. Men det räckte inte med det. Utan man styckade hans kropp i 4 delar. Fattar ni vad hemskt? Usch, så gjorde man på den här tiden. Mest lyxiga som finns. Det är en Volvo kombi med jycke och familj. Och ett bra hus och betalar räkningarna i tid och äta det mest. Det är detta det lyckligaste jag har i jorden. Sticka så sitter här inne. Världens snällaste fången. Yes, nu är de här igen. Den där tidningen får du inte visa med ungdomarna. Nej, du vet att det är tjej. Ta bort den där tidningen. Och så går det sitter bräsebilla på dörren på insidan här på teckningar. Och det är så här att du får inte titta på de här bilarna. För att det finns en bild här som inte är lämplig för barn. Vad är ni vuxna på titta? Nej, de är kärna av. Djurgården eller? Yxan som ligger här inne, hörni. Bilan. Det är den jag ska avsluta med. Då lägger jag in den här bilan innan fönstret. Innan jag satte glaset där. När jag lägger upp den där så ramlar den ner. Satt. Blodet droppar. 6 dagar senare operation mitt i natten. Lasarettet igen. Blodförgiftning. Kraftig. Och man kunde klippa bort kött. Det var kallbrand. Utan bedömning. Hade det varit förr i världen. Såg. Men nu. Jag heter Rolf. Och jag kan visa en jack. Och en äkta dödsbil. Och jag lever.
Hoppa!
Vad ska vi göra nu då? Ska vi leka sanning eller konke? Ja, det tycker jag. Ska vi börja med dig, Sigrid? Ja, kan vi väl göra. Sanning eller konke? Vi som är emot sanning eller konke! Vi som är emot sanning eller konke! Vi som är emot sanning eller konke! Jag har en lakan på mig. Vad säger kusina förutom De säger inget. Nej, de säger... De säger...